Först i samband med polisförhören efter vederbörandes brott framkom med anledning av hans dagboksanteckningar några glimtar av de djupgripande och dramatiska sjukliga inre skeendena som under åratal pinat honom och jagat honom ut i ödemarken. 31 i första 1950. Meningen med att flytta ut till ödemarken alldeles ensamt. Jo då, för att lära mig att bli en människoföraktare, kulturhatare och rövare av största rang. Först och främst rövare. Den frihet jag har insupit, det fria livet som jag förlorat till packet, det ska de på ett eller annat sätt få betala. Jag vill lära mig att döda. Döda hänsynslöst med blodtörst. Och då visade det sig att på lappen så hade han skrivit alltså att det stod ett flygplan med en viss beteckning, om det nu var LA eller var det LR eller vad det var för någonting. Och sen såg han att det fanns ett tält som var ett gömt in i den här björkskogen längst upp på den här lilla sjön som då avslutar den här delen av Ackasjön. Men, och han skrev också att det var norskt plan, trodde han. Och sen försvann han. Det här undrar vi ju väldigt mycket över vad det betyder. Men eftersom det var då bokstäver men ingenting annat så bedömde vi det som ett civilt norskt plan. Vi hade ju inte förväntat att det skulle vara någon risiko vid detta uppdrag. Det visste sig ju då efter en tid att detta flyet blev savnet. Det kom inte tillbaka och vi hörte heller inte något från flygarna våra. Och vi var nödda att sätta igång en större aktion. Selv om Bardufoss var en hovedflyplass den gangen, så var det jo et relativt lite samfunn. NATO hadde jo ikke begynt å virke her oppe enda, og alle kjente hverandre. Så når to mann ble savnet sammen med sitt fly, så fryktet man straks at noe hadde hendt. Vi hadde jo en serie av flyuhell den gangen. Det var flere havarier i området, og det var vel det man først og fremst fryktet. Bardufoss var ju ett område som också vi däckade som avis. Därför blev det självklart mycket detaljerat skrivning runt omkring det. Och vi hade då väldigt stor hjälp av polisen i Gällivare och Kiruna polisen för övrigt. Så vi hade ju, efterforskningen följde vi ju faktiskt från dag till dag. Och den var ju både intressant och dramatisk. Ja, cyniskt sett var hela den här Fjälldesperados-historien en drömgrej för hela pressen. Den hade alla de här ingredienserna som journalister i allmänhet söker. Det var djupaste vildmark, det var en galen människa, det var hjältemodiga poliser och det var oförvägna flygare. Och det var någon mystik överallt. Den tiden så hade ju också tidningarna monopol på nyheterna. Det fanns ju ingen tv och det fanns ju inte heller någon konkurrens från radion. Väldigt sporadiska TT-sändningar var det enda man hade att lita till. Sen hade ju tidningarna, framförallt tidningarna i Stockholm, de hade ju en rikskaraktär. Det var inte bara Stockholms tidningar utan hände det någonting ute i landet så skickade de snabbt ut sina flygplan och reportrar. För de ville verkligen visa att de täckte in landet. Så är det inte numera. Den här typen av bevakningar just här uppe, det fortsatte ju långt in på 60- och även 70-talet. Man såg ju att det var ju en marknad här uppe som framförallt attraherade läsekretsen söderut. Men av någon underlig anledning så
ja, kanske av ekonomiska skäl så har man ju dragits tillbaks ifrån de här områdena. Så nu blir det ju mer en, ja, vad olika tidningar bevakar sina speciella regioner. Pressen, de var ju som tokiga, de kom och ville ta in på hotell överallt och de for upp till fjälltrakterna, upp till ett ställe som heter Lustbebryggan, alldeles uppe vid Storluleå ovanför Porjus. De försökte på alla vis ta sig dit upp där det hände. Och de var ju också fantastiska för att de kunde ju utsätta sig också lite för fara. Men det vimlade utav reportrar i hela Jokkmokks samhälle. Och vi var ju inte vana, vi som bodde här på den tiden. Det var ju så pass det fanns, närmaste redaktör var ju i Luleå och Boden. Så det var ju väldigt intressant att följa och se vad de höll på med. Och vi åkte över sjöarna fram till det här området. En liten, liten sjö som är avskild alldeles i början av sjösystemet där. Och vi åkte sakta fram dit, några kullar mellan där, så vi höll oss i skydd av dem. Och tittade över kanten på närmaste kullen där. Och det ser vi, där står ett flygplan med norsk beteckning. Ingen människa var synlig där. Så vi åkte fram. Det hade snöat lite grann under natten, någon centimeter bara, som fanns täckt över flygplanet och som samtidigt utjämnade de flesta spår som vi också såg där. Där fanns både skidspår och spår efter människor. Och vi var i bryderi vad som kunde ha hänt. Vi räknade med att eftersom vi såg kulhål genom flygplanhål genom flygplanet både fram till och mitten på bak till, att flygarna här hade blivit beskjutna men och fått planet förstört på något sätt och måste ge sig iväg därifrån. Situationen var ju osäker i den första fasen. Man visste ju inte vad som hade hänt och men man följde ju med timme för timme. Man försökte i alla fall så långt man kunde och få upplysningar. Man kan tänka sig situationen. Man var fryktet väl först och främst ett flyhaveri och man hoppade ju i det längste på att de två besättningsmedlemmarna var i live. Men eftersom tiden gick, man fant flyet. Man insåg att det var inte något flyuhell. Man fick upplysningar om att bägge två var savnet. Så var det klart att stämningen må ha varit ganska dramatisk. Och det tog ju tid. Det var ju tiden som kanske var det väntetiden som var den värsta. Det var ju ingen egentligen som kunde tänka sig vilket tragiskt utkomme det här skulle få. Var just ute och tittade på en liten kåta där jag hörde från ett flygplan. Snart såg jag planet som var ett norskt skolflygplan från flygvapnet. Den cirklade över vattnet och gick sen ner för landning. Jag skyndade mig och kom precis när en man närmade sig mitt tält. Den andra stod vid flygplanet nere vid bukten. Klart jag skulle skjuta och sköt ett skott mot den där vid tältet. Han sköt tillbaka. Jag sköt ännu ett skott efter pistolskytten och hörde kulan slå in i flygplanet. Båda männen flydde mot älven. Jag såg de båda som billiga offer när jag fann dem mellan stenblocken. Jag öppnade eld och fick ett pistolskott till svar. Jag fick höra att mannen från Vaisaluokta bara var sårad och att en patrull var på väg från två håll. Han tittade fram bakom stenen och min kula plöjde upp hans tinning. Den andra fick jag söka länge. Och när jag var på väg att krypa in i en liten grotta så blev jag nästan skjuten från en meters håll.
När jag lovade honom fri lejd till flygplanet och man kastade pistolen fick jag ut honom ur honom där. Jag tog pistolen. Av den andra tog jag skinnstövlarna, skinnjackan och skinnbyxorna. Sen fick han ett tillskott i huvudet innan han gick i älven och försvann under isen. Under försöket att tappa flygplanet på bensin hörde jag igen Austerplanet. Snabbt uppbrott, av med packningen, lämnade jag tältet, de gamla skidkläderna, skinnkläderna, proviant, den ena kikaren, såg och en yxa. Ganska typiskt för en paranoiker var vederbörandes reaktion när han såg de norska flygarna alldeles i närheten av hans lägerplats. Han blev uppretad över deras obesvärade och överlägsna attityd. De uppförde sig som om ingen fara väntade. Som om de tänkte gripa honom utan vidare på liknande vis som hans motståndare gjort flera gånger tidigare. Då han inte försvarade sig. Han blev alldeles ifrån sig av hat och raseri inför tanken att åter bli behandlad på sådant sätt. Han måste visa folket att han inte var rädd och att han kunde försvara sig och att han inte fick bli behandlad på sånt sätt utan risk för allvarliga följder. Vi bodde ju i samma gata, spelade fotboll i lag uppe i gata och omgicks på alla vis. Så han var ju för oss var han ju inte mer än en tjommig, en kamrat. Men som sagt lite mer speciell för det att han var inte den som sökte alltså det vanliga kamratskapet. Han var lite mer speciell, lite mer för sig själv. Han drömde att bli författare samt att bidra till en ny tidsanda. Vi har här ett utdrag ur dagboken den 12.11. Sitter hela dagen inne fördjupad i topografiska fabler och har nu planer på ett utkast som ska revolutionera den topografiska berättarkonsten. Jag ser i den verkliga utformade naturlyriken, ett slags intuitionens översättning av naturen. Han var ju en bokorm som man säger i Norge. Han var väldigt intresserad i litteratur och han var ju också då en väldigt fast gäst på biblioteket. Han hade nog sina intresser akkurat i detta med lyriken. Och han var ju också, så vitt jag kan förstå, så har han ju också lagat enkelte produkter efter det man vet utifrån det familjen hans har förtalt. Det är ju också typiskt att han, när han sonade sin fängelsestraff, att han blev bibliotekar. Och hade också då akkurat den intressen med sig. Vi fick veta bland annat att de här pojkarna som först hade landat på isen där uppe och blivit skjutna. En av dem var flygare och den andra var kommandosoldat. Bägge två hade varit i engelsk tjänst under kriget. De hade varit med om mycket svåra situationer, räder mot Tyskland under krigsåren. Och det var nästan oförklarligt varför de skulle hamna i en sån situation och bli dödade på detta sätt. Vad ska vi göra nu? Och då bestämmer Norgren att Mörtberg och jag ska ut och spana. För det är bättre att ha ett lätt flygplan, eventuellt om vi ska landa eller på något sätt. Ja, så vi startar och åker. Vi åker till Rotschajar, till hans läger jag såg dagen innan. Vi ser ingen alls där. Tältet är borta, allting va. Men vi kan följa skidspåret upp mot Segokjar. Och vad får vi se? Jo, en man som drar en pulka. Jaha. Vi var lite försiktiga i början, gjorde på ett stort avstånd ifrån honom. Vi kom närmare och närmare. Till slut flög jag 15-20 meter över honom.
Och han reagerade inte alls. Inte alls. Han såg inte upp på flygplanet eller någonting. Men vi såg att han hade ett vapen låg överst på pulkan. När vi flög på 15-20 meter så håll över honom så avlossade Mörtberg. Han hade en kulsprutepistol, en massa skott. Inte på honom, utan på sidan om honom. Han reagerade fortfarande inte, utan han bara drog sin pulka. Men det är ju märkligt att inte en enda gång han såg upp mot Åsten. Efter det så flög vi tillbaka till Ackastugan. Och där kom Gustafsson med oss, för det hade Nordgren bestämt. Och så flög vi tillbaka igen. Vi visste precis var han var någonstans och vi såg att han gick där. Men då tänkte jag att nu flyger jag med högt och en stor sväng bakom honom. För jag känner en lille sjö som ligger på andra sidan fjället på den riktning han hade. Va? Då vi flög runt och jag slängde mig ner på den där sjön. Jag visste ju inte riktigt om det var fjället eller sjön jag landade på. Men jag fick i varje fall stopp på Åsten innan vi kom i Stenröset. Jag sa ifrån till pojkarna att nu vet ni av att här har vi en skoningslös mördare framför oss eller framför er. Och nu ser ni upp, nu kommer ni levande hem. Men se till så att ni inte utsätter er för någonting allvarligt. Går det inte på något annat sätt så får ni skjuta i nödvärn. Vi kastade ut våra skidor och klev på dem och åkte upp på höjd. Och när vi hade åkt någon kilometer, och det var uppför höjden där, då ser vi honom komma upp ur den här ravinen den tidigare varit och ut på en större slätt. Vi begrep att det var en farlig människa där. Detta gjorde att vi var ju mera spänd än man kan säga man eljest är. Och därför så fann vi det så klokt att vi skulle kunna åka och genskjuta honom när han kom efter platoner, som vi trodde han skulle göra. Det här var den mest nervpåfrestande stunden nästan hela jakten. Sitta där i ovisshet, var fanns han? Tappar vi bort honom? Han har lagt sig bakhåll för de här två, Larsson och Normannen, som följde hans bakspår. Blir de beskjutna nu? Och så gick tankarna. Och jag blev mer och mer orolig. Så jag sa till Mörtberg och Gundersen att så här kan vi inte ha det. Så jag lämnade skidorna och sprang på snön på skaren där. Mellan klippblocken. Och jag hann inte med några tiotal meter. Då hörde jag klappret av skidor när pulkan slog mot skidorna. Och jag skyndade mig och tog skydd bakom en stor sten där. Och där avvaktade jag. Och under tiden så visslade väldigt mycket skott ovanför mig. Några steg till. Stå stilla. Håll händerna kvar ovanför huvudet. Sträck på händerna. Var det du som sköt norrmännen? Ja. Han är skadad. Stå kvar.
Jag går fram och gör en avvisitering. Vänd på dig. Händerna kvar om för huvudet. Vrid dig lite till. Det blir bra. Stå där. Han är skadad. Vi lägger honom på pulkan. Håll kvar händerna och förberett. Alltså jag tar vapen också i pulk. Jag tar hand om vapnen. Få ta sig till skadan. Få ta sig till skadan. Sedan han väl var infångad, då satte han sig lugnt ner på den stenen den hade vilat. Och där låg då ett gevär laddat, ett amerikanskt armégevär. Och där låg också en pistol laddad och en portfölj nästan fylld med ammunition. Och det tydde på att han var beredd på att kriga så länge det behövdes. Pistolen den tillhörde en av flygarna. Och geväret hade han hittat i en, det kom fram senare, hittat i en visthusbod i lapplägret i Vaisa. Han var lugn och sansad. Han var klädd som man är under fjällfärd. Han var barhuvad. Han var beredvillig att svara på frågor. Och han var gav helt enkelt ett intryck av inte vara en som vi trodde, desperado. När Gustafsson höll på och förband honom. Vi hade fått av honom byxorna. Det blödde hemskt för att säga. Så tog han min hand. Och så frågade han mig. Vad heter du? Jag heter Andersson, sa jag. Nej, sa han. Du ljuger. Du heter någon annan. Ja, men jag heter Gundersen. Ja, det stämmer, sa han. För det var du. Vi träffades ju ett år tidigare. In i Norge på fjället. När de där tre lärarinnorna hade försvunnit. Och så småningom snackade vi lille. Och då frågade jag honom. Vad hade du gjort med mig om du hade träffat mig? Jag skulle döda dig, sa han. Jag skulle skjuta dig. Varför då, säger jag? Jo, för du skulle infånga mig och ta mig till Norge. Och jag hatar norrmän, sa han. Jag vill inte till Norge. Ja, så enkelt var det, sa han. Ja, då frågar jag honom. Vad vill du här uppe på fjället? Ja, då säger han så här. Jag ska bygga marmorslott. Ska du bygga marmorslott? Det finns ingen marmor här, säger han. Det finns ingen marmor här. Ja, jag skulle bygga det, säger han. Vi satte honom i hans egen pulka och så drog vi honom ner till sjön där vi hade vårt flygplan. Och han satt till höger om mig och Gustafsson satt bakom så han kunde direkt ingripa om han skulle göra några dumheter. Och så flög vi med honom till Akastugan. Och där fick ju en norsk läkare hand om honom och vi skötte och han fick lite mat och lite varmt dryck och spisa. Så han kom i full vigör igen. Ja, så när vi hade fått in honom ordentligt i Åsten så startade vi och flög mot Lustbebryggan landade vi. Vi var ju medvetna naturligtvis om att de här stora drakarna hade utrustad kanske poliser eller kanske piloter med kameror för att få bilder ifrån själva platsen. Och då måste ju vi försöka rädda ansiktet att få någon bild när de så att säga kommer med honom till civilisationen igen. Ja, återstod jag i Lustbebryggan även denna gång turligt nog tämligen ensam var faktiskt från pressen. Då kommer Gundersens plan och sent
på kvällen. Jag tror det var nästan mörkt. Och ut kommer då landsfiskalen Nordgren. Och han då håller under armen, stöttar upp den här desperadon. Och han linkar sig fram. Och sedan hjälper Gundersen Nordgren att hålla honom upprätt. Jag minns jag gick fram till dem och frågade, vi visste inte riktigt namnet. Jag frågade Nordgren, vad heter den här mannen? Ja, du kan ju fråga han själv, sa han. Så jag tittade på honom och sa, vad heter du, sa han. Han stirrade bara på mig och så, ja, sånt riktigt vildmarksgrin eller vildmansgrin eller något sånt där. Så, och så ville han som, han fräste och spottade bara mot mig. Men vi visste ju i alla fall vem det var. Bilden togs och sen var det inga diskussioner om kostnaderna att transportera ner den de 23 milen till Boden. Jag får lov att säga att hela Sverige var i uppror för den här dubbelmördaren. Hur han hade uppträtt och vad han hade gjort på Sverige, på fjället. Va? Så att så småningom kom jag ju hem till mig och på natten då hörde jag någon slog på dörren. Och så gick jag ju fram gick ner och se vad det var. Ja, det var Dagens Nyheter som ville in. De hade nästan slagit sönder hela dörren. Och då sa han, du får 10 000 bara för en bild. Ja, jag ska inte ha några pengar, sa jag. Jag har fotograferat det här. Och det är inga som helst problem med det. Och sen fick vi ju ner till oss, min bror och mig, alla filmrullar som hade tagits under det äventyret. Fick vi stå och göra förstorna och framkalla. Så vi var ju bland de första som fick se verkligt bilder på det här på riktigt. Och det var ju hemska bilder en del, men väldigt spännande att få se. Och det glömmer jag, det sitter alltid kvar. Och ibland på nätterna brukar jag ligga och tänka på det här, hur nära döden de här poliserna var. Men trots allt så överlevde de och ja, det gick lyckligt som jag sa. I Narvik är det i alla fall många som ännu minns den historien som var upp till dag nog av den största i kriminalsaker i distriktet här. Inte nog med det. Året därpå så hade Dagens Nyheter fattat beslut att vi skulle tilldelas den bragdmedalj som de årligen tilldelade vissa prestationer av polisen.